Det finns för många kommentarer ja. I världen. Ja. Har vi kommit tillbaka? Ja. Ta en liten extra påfyllning kaffe, ja. Ja. Mm. Eller hur? Gick rätt bra också. Ja. Vädret var som det var. Ja. Blåsigt, men vackert. Ja, vi slapp ju blåsorkester. Ja. Tämtade vi ägg på vägen. Och ja. Så det var extra kul. Extra kul med ägg. Ja, sa Gunder Hägg. Nej, då var yeah. Skål för oss och filmteamet. Minidokumentär i miniformat. Yeah.